رمالة. يا. فم تيغا تخي تو ات تشو. Har du ner så har du höghet där nere. Den här borta som svänger på nu, Hampus. Ja. Mer än växeln. Svänger det på knäppen här. Ja. Kommer högen som nyper lite vid plasten. Hoppsan nu. Var fan kommer jag ut nu? Inte en aning. Kommer vi ens upp? Vad fan gick vi igenom? Där, här kom, där går nog fan att komma upp. Vad fan körde du inte ut där för från början? Ta det lugnt nu och känn på grejerna här. Stötfångaren ligger då. Ja, ja. Känn på att nu. Den svängde mer än vad jag trodde. Ja. Nu har du vänster ett här borta. Ja. Sen har du höger ett här borta. Så kan man ju med, ja. Vad? Vad fan?